ryggen mot Jon Persson. Röd på magen och blå på ryggen. Så. Han besegrar Jens Lundqvist enkelt. Och Jon däremot, han är en tuff och hård match ändå. Får väl bära favoritskapet här, eller vad säger du? Jag har fortfarande... Men det är en bra spelare han möter. Så det är, man ska verkligen inte... Så är det. Han har också kopplat greppet här i det första setet med 4-2. En stark tidigare match när man lyckas slå Christian Karlsson. Det är bra att göra oavsett vad du heter. Någon rytm och möjlighet att komma in i spelet. Vi servar innan bollen är förbi honom. Och sen är det bara runt och dunka in den också. Ja. Enastående spel av Truls här i det första setet. Svårt för Jon att göra så mycket åt, utan... Nej, samtidigt så Truls har en sån där överväxel i perioder som, ja, som får att han ju ligger inne med hela finalen förra året mot Anton. Sällan sett en så dominant match av någon spelare där det har varit så jämnt på förhand. Så att, ja, bättre start här för Jon i det andra setet. Lösningar på returen är svårt mot Truls när han servar så olika, såklart. Den här nivån som de båda befinner sig på. Perioder där han drar in bollen med båda backarna och får den så att för att störa, kanske till och med vinna mot Truls. Backen ner mot Trullsbacken där många gånger om och växlat det med någon hård rak också. Lite tvärt emot vad det var i det. Hoppsan. Ja, han får avsluta med en oskuldslyftet från backen. Tempo, de tar bollen tidigt ibland senare. Väldigt ryckigt blir det. Väldigt ryckigt. Ja, en boll i publiken smak här i Halmstad Arena. Och mycket, mycket underhållande spel. Se om det blir mer av den varan. Oj. Oj. Ja, det är som det är det. Från Jon många gånger om här i matchen. Drar in den i fel hörn. Ja, visar Truls lite kroppsspråk där. Försöker höja upp sig själv. Men oerhört bra backen. Extremt långt ut i forehand. Motorn här att läsa exakt vilken skruv där. Oh. Genomtänkt att inte låta Truls få någon tid när han håller ner den backen på honom. Oj. Ja. Den bjuder de på båda två. Truls servar lite halvmedvetet ut där för att ge Jon en chans. Och den tar han. Drar han backen runt nätet.
spelmoment. Jo, verkligen. Det är ju väldigt högklassigt. Ja, så det är konstigare poäng. Vad säger han nu? Smitt tätt utanför där. Så att han får en jobbig flyttning där. Bestämmer han spelaren om och med mot backtrollsbacken, så är han bra där. 100% på alla de här slagen. Ja, för de båda två som sagt. Ingen som är passiv. Många spel på dueller, men det är oerhört bra nivå på de där slagen. Riktigt bra backen. Ja, vi ser här på reprisen att bollen är, har knappt lämnat bordet när Jon redan är på bollen och ger Truls ingen tid att reagera. Ja, håller han faktiskt in den lite lugnare med fåran för en gångs skull. Också konstig boll efter nätrullare. Nej, men det är ju sagt, frågan är, Truls måste ju våga vara aktiv mer med sin fåran. Ja, nej, men det är ju Truls i fåran med sin fina backen, Jon. Men här, det här spelet äger ju. Det går nästan i det här kortkorta spelet. Mot Jon som i, ja, för att tvinga Jon att missa när Jon spelar det här tuffa spelet. De bollar Truls kan jobba med sin fåran på den. Mm. Vad tycker jag? Backen på Jon. Ja, det tror jag är väldigt vass. Måste våga flippa, hitta på annat. Blockera in den. Viktigt här för dem att fortsätta våga spela ganska svåra returer. Kanske riskerar någon miss att spela sina fulla slag. Oj! Väldigt märklig miss faktiskt. Man får ändå säga att Truls backen på underskruv är ju svagare än hans får. Ja, 10-9. Stark både i spel men även det här mentala läget när det ska avgöras. Där bollarna hela tiden. Truls är ju bra på att ändra om lite och sluta miss. Ser det mer och mer att Jon förstör svar av Jon. Och nu går ändå för flippen djupt ner i Trullsbacken. Ja, men det är fortfarande mer än fullt. Ja, verkligen. Mm. Har Jon flippat någon gång, då väljer Trullsen serve med max under. Sen kommer en oskuld här då. Kanske att man förlorar här i matchen. Än så länge. Väldigt svårt för Jon att gå så tufft med alla sina backhandbollar och det blir ingenting av det. Poäng och får Jon att bli osäker och missa. Så att oerhört bra taktiskt genomfört här. Jag tror det är fyra olika slag som inte har varit tidigare under matchen. Precis som det. På något vis ger Jon ändå. Han vet att han måste spela på ett visst vis. Sen försöker han göra det. Matchbollar kvar för Truls. Jon servar. Och där var det klart. Truls Mörgård för final här. Han är regerande mästare. Har klart och tydligt faktiskt blivit ett helt bländande spel här under helgen, måste jag säga. Jag har tittat på både kvartsfinal.